Jävlar. Jo, tjena gänget, välkommen tillbaka till en ny vlogg. Vlogg nummer 36. Idag är tisdag. Jag är fortfarande i Sverige. Så jag ska hälsa på en kompis här. Kompis Ludde. Och sen så kommer det två polare från universitetet också. Eller en polare från universitetet och en annan kompis. Så vi knackar på här. Se om hans hund skäller. Hej, hej. Ja, han är på. Nej. Vad är det där? Har du fått ett ben? Ah. Ben! Ah. Tråkig. Ludde! Ja, hej. Hur är läget då? Ja, det är bra. Vill han leka eller? Det här var ju min plats. Eller? Hur tänkte du nu? Han älskar vatten. Så jävla törstig hund. Ska han eller? Hade du fel eller? Nej. Kom en hund. Hej. Vad är det då? Nej. Nej. Släpp den. Drop it like it's hot. Nej, det blir inget. Men, hörru. Ska jag kasta iväg den eller? Wow! Nej. Vart ska du? Kom här, Cosmos. Kom här. Stopp! Hoppa över kungen. Nästan. Det är svårt alltså. Ja, det kom han. Nej, kom. Attacken. Vi ska till Ågryn. Vad ska vi göra där då? Äta mat. Äta mat. Vilka har vi med oss då? Oliver. Vem mer? Julia. Sam. Och pappa. Pappis. Vem ska vi träffa där nere då? Farmor och farfar! Farmor och farfar. Vi går in i isen då. Ja. Julanda och Miri kanske. Julanda och Miri också. Så här kan man filma oss. Mm. Här är vi. Oliver. Det är vägen, Melanie. Vi spänner fast dig. Vad ska Oliver äta idag då? Pizza. Ska du äta pizza? Har de det på grill? Jag tror det. Tror det. Hamburgare har de. Har de hamburgare? Ja, jag ska ha en. Ska du ha en hamburgare? Ja. Oliver ska ha pizza. Vad ska jag ha då? Jag tycker inte om hamburgare. Tycker inte om hamburgare? Det är inte jag heller. Inte korv heller. Nej, inte jag heller. Va? Är du och jag, Oliver? Ja, det är det ju faktiskt. Aha. Mm. Älskar korv med bröd. Älskar korv med bröd. Smasket. Smasket. Jag smasket. Inte om korv med bröd. Hej! Nu är vi framme. Är vi framme? Där är jag bil. Har vi parkerat bilen? Är den där borta? Vart ligger restaurangen då? Där! En bit bort härifrån. Är det en bit bort härifrån? Där! Där, där, där! Där är en fågel, eller inte? Är det en fågel? Jag tror att du kan gömma dig från kameran, eller nu? Du kan inte gömma dig. Varför är det 300 kyck? 301.
Det vet man inte. Nu blev jag lite yr, Melanie. Nej, jag blev inte yr! Nej, jag blev yr. Ja, sådär någonting. Nu tar vi en liten break. Jag har en låda. En liten låda som jag tänkte öppna. Tänkte göra en liten unboxing av min nya telefon. Som ni kanske vet eller minns. Som inte är så bra. Jag kan se om någonting. Och den har sprickor exakt överallt. Så det blev att köpa en ny. Så jag tänkte visa vad jag har i min lilla låda här. Jag kan ta och öppna den. Och i den här lådan så har vi en till låda. Så jag köpte den här mobilen. En Samsung A51 heter den. Ja, jag kan väl ta öppna mobilen och se hur den ser ut kanske. Den har fyra kameror, mobilen, så den har en djupvinkelkamera här, en huvudkamera på 48 megapixlar och sen en ultra-wide-kamera på 12 megapixlar. Så den har även en makrokamera här nere. Inte riktigt säker på vad det innebär, men det blir säkert fina bilder. Mobilen har 128 GB minne, så internt minne. Så den har även ett minneskort som jag brukar använda, bra om man filmar mycket. Den har 6 GB RAM. Jag vet inte om det är någon som bryr sig, men det är intressant att veta. Det kan vara bra att veta, så man vet hur mycket processorkraft och sånt. Ja, jag har ingen aning om vad jag snackar om, men det blir säkert jättebra. Det verkar som en härlig telefon, så den tar bra bilder, inte för att jag behöver det, jag har ju en kamera. Men ja, så det var min mobil. Fina rörliga bilder. Det är härligt. Jag vet inte hur den här, hur det här inslaget blev, men ja, nu vet ni vad jag har för mobil. Samsung A51. Jag får testa den lite i veckan och sen får jag väl se en liten, får väl ta en liten review och se vad jag tycker om mobilen. Så häng med på resten av resan. Så ses vi i nästkommande klipp som kommer om typ 2 sekunder. Oh! Ta fram dem, mamma. Vad ska jag ta fram? Ögon. Nice. Har vi lite öl. Ja, kolla här då. Jag kan slänga sådär. Garm! Garm! Hej! Nej, i Portugal. I Portugal. På skolan. Portugal är min lista. Bang.
ut i hundrade år. Ett fyrfaldigt leve för Jolanda på 18-årsdagen och körkortsdagen. Och leve! Hurra, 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 hurra! Åh, herregud. Gud, vad fint. Vad fick du för något? Direkt från stranden i Turkiet. Nej, vi skojar. Det är en äkta faktiskt. Nu blir jag avundsjuk. Det var Rebeckas idé. Ja, jättefint. Hurra, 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 hurra. Skål. Wow. Jalla. Hands up, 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 h